Hej hej och välkomna till min kanal här på YouTube. Idag blir det något väldigt väldigt speciellt. Jag ska nämligen använda min Elsa Pixel-telefon för att bli en riktig Jedi. Och då ser ni här på skärmen då att jag ska slå in en webbadress där. Det gör jag nu. Nu kommer jag då få en lightsaber i min telefon här. Och så är det ljud i telefonen också. Kalibrering slutförd. Okej, nu jäklar. Då ska man hålla i med båda händerna så att man inte tappar telefonen. Mycket, mycket viktigt. För att man kan ju ha klumpiga händer. Så det som händer nu, ska vi se. Ja. Nu ska jag trycka på min lightsaber. Och det ser ut så här, och så trycker jag på den här. Och så får jag en lightsaber som rör sig enligt vad jag rör mig på med telefonen. Och den är ganska, det är ganska isyck. Det går helt enkelt ut att man ska panorera laserskott från stormtroopers. Nu jäklar! Man kan vifta som en idiot eller så gör man så här. Man är pro. Så ska man säga, sikta! Sikta inte på mig då! Så, det fick jag. Ja. Ska ta bort muspekaren bara. Så, den är vägen. Ah, det är en massa stormtroopers! Jag håller helt Hans med handen. Det är fint. Så man kan se liksom sin egen hand ifall man drar upp den så här. Så kan man gå så här som i Doom. Kvälla, stormtrupper! Ska jag spetsa er? Okej, går inte så bra. Djupled vuggar inte så bra, men upp och ner är ju jättebra. Nej, men nu, jag har det här. Ser ut som en Jedi nu. Jag ser ut, fick dig. Jag har världens. Skönt dina tål. Fick du. Det är fortfarande en, man kan trycka av här, ska man pausa. Det är lite kul. Yeah. Det är jättemycket här. Rackar. Åh, jäklar! Jag tar allihopa! Grejen är att jag renderar samtidigt som det här, och därför hackar. Men jag kan göra så här också, jag behöver inte ens titta. Okej, jag dör åt alla nu, vad bra. Kolla! Du! Du och jag! Du och jag har en kopp choklad! Ja! Du ska få! Nej! Hur hugger han? Där är huggan! Ja, där, jag kan också hugga! Okej, jag måste se vilken vinkel han slår ifrån. Där! Och så... Jag skyddar mig ju! Jag skyddar mig allt man kan! De blev fångad! Jag blev fångad! Spela upp Jun! Okej, tur det här Jun. Jag kan dansa rumba, det vet du. Okej, nu tar vi dig! Känner mig som en idiot när jag står där. Jag tror att jag har dragit ner gardinerna. Ah, skurk! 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 Ta mig aldrig levande! Fick jag dig? Ja, där fick jag dig! Alla gula träffar är bra. Okej, gula träffar är bra. Nu viftar vi. Okej, det var inte bra. Nej. Okej, jag fick det i alla fall. Fast jag inte ens försökte. Jag ska ta dig. Min gamla masochist.
Jag blir fångad. Okej, jag ger upp. Jag är ingen bra Jedi. Vill ni prova det här spelet så ligger det i videobeskrivningen här nere. Det är gratis att köra direkt i webbläsaren. Och om man har en mobil som har gyro i sig, till exempel en Android eller en iPhone. Så lycka till, ha det så kul. Hoppas ni blir bättre än vad jag blir. Hej då.